Jag ska förenkla det här uttrycket. och Det jag gör då är att jag försöker förenkla det som finns inom parentesen först. Och Jag ser att jag har xy kvadrat plus xy och Det betyder att jag har två stycken. xy där och Sedan har jag x kvadrat y och så har vi parentes upphöjt till minus 1. Och Nu kan vi förenkla lite grann. Jag ser ett X här mot ett av de här Xen. Det står X gånger X här så jag stryker bara tvåan här. Och så sen Y i kvadrat. Det är ju Y gånger Y. Och här har jag ett Y. Så här yet är Y i nämnaren mot ett av Y här i täljaren. Så jag stryker tvåan här. Så det här då. Det blir då 2 Y här. Det är det som är kvar. Och här har jag kvar ett X. Och sen har jag upphöjt till minus ett. Och om jag upphöjt till minus 1, om jag har det, så betyder det att jag kan invertera det här uttrycket som är här. Och Det betyder att jag kan byta plats på täljare och nämnaren. Så det här är detsamma som x genom två stycken y. Sådär. Så jag tar det här igen. Har jag någonting a genom b som är upphöjt till minus 1? så är det här detsamma som b delat med a utan parentes utan upphöjt till. Så har jag ett bråktal upphöjt till minus ett så betyder det att det är inverterat. Alltså jag byter plats på täljare och nämnare. Så svaret är x delat med 2 y.